baktala massa människor. Och till min hjälp så har jag min förtjusande lilla docka. Säg hej till publiken. Hej till publiken. Säg hej till publiken. Hej till publiken. Ja, det går så bra så. Då börjar vi att baktala moderatledaren Carl Bildt. I min blommiga blå limousin. Säg Gunde Svan. Hej till publiken. Nej. Alltså, Gunde Svan kan inte klara av trämilen. Ja, han bara stakar sig. Hej, hej. Hej, hej. Då baktalar vi chefen för Domänverket. Han har kastat yxan i sjön. Och så tar vi, baktalar vi hedersordföranden i Sveriges blottarförbund. Han har kastat byxan i sjön. Nej, du får inte pussa mig. För hade du varit på engelska landslaget hade du fått ett rött kort nu alltså. Ja, man får inte pussas där efter man har gjort mål, det vet du väl. Ja, ja. Say hello to Margaret Thatcher. Hello. En gång till. Hello. Nu ska vi baktala chefen Thatcher. För brandförsvaret. Thatcher. Va? Chefen för brandförsvaret. Ja, han är på röken. Och årets konservator då? Ja, han är på höken. Hur fick du till det? Nu ska vi baktala Sveriges öronläkare. Va? Va? Okej då, säg prins Bertil. Va? Säg prins Bertil. Nej, han bara spelar boll. Ja. Ja. Han gav nämligen, han fick en puss. Nej. Nej, han fick en puss till av prinsessan Lilian. Och så blev han förvandlad till en groda. Ja, grodan Bull. Hej! Hej till publiken! Nu ska vi också baktala den aktuella segelbåten The Cod. Han hade seglat av med masten. Och så tar vi invandrarminister Maj-Lis Lööf. Ja, hon har inte fått en asyl i världen. Slutligen ska vi baktala chefen för Riksskatteverket. Vi har det nära, vi har det nära att deklarera. Nu sjöng du allt falskt. Falsk deklaration.